Vad kan du gå för? 'Jag kör bara Glockan. Ja men. Och en decoy. Hur ska vi gå? Where? Gå B. Du glömde skriva HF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 
mega kill med alla. Let's go. Planta. Men jag är inte ens bomb. Jag trodde det var du. Men jag är gul. Sen. Nej! Ah, han fick mig. Vad är han? Han fick en headshot nu. Men du fick honom. Lägg en digel framme. Ja, ja. Kom igen, så. Där ligger den digel. Under. Ah, han är här. Köp digeln. Nej. Digeln. Okej, okay, så. Yeah. Good job. Good job. Jag vill försöka AK. Jag kommer nog gå för en ump. Pinity. Vadå? Ja, eller? Nej, kom igen, gå B. Ja, jag vill inte gå själv. Mad bomb. Okej, okay, någon verkar vara ner på site. Kom igen, du behöver inte gå så långt, sant min vän? Se på flasha lite. Ja, bra. Nej, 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 nej. Två headshot på mig. Tack för det. Vad är det? Nere på site. Jag såg inte var. Ja, ah, där. Han är bakom. Så. Där du. Så. Wow. Jag har en kille bakom. Fick honom. Kom igen. Skjut. Så. Uppe där. Det är en kille där uppe. Den sista är uppe. Ja, ah, han är uppe. Fick en träff på han. Du kan springa. Så. Det går ju rätt bra. Jag fick två kill med umpen så att det inte är helt värdelöst. Jag kommer ju se om sin hjälm för något. Ska jag köpa mig idag? 62 blir headshotad typ två gånger. Nej, jag har 62, men kör du head armor? Ja, jag har head armor. Okej, nu går vi. Jag köper bara kevlar på första runden. Aldrig annars. Jag flashar. Ser nu. Kolla höger. Jag flashar. Han är till vänster. Ah, han fick mig. Kommer snart. Jag köpte armor och det så stod det you already have helmet. Jag tror inte man kan bli avskjuten i helmet. Vann vi? Ja, det gjorde vi. Ja. All right, bra då. Jag fick ingen. Jag tog upp din AK. Ah, nice. Bra. Jag kan droppa nästa runda om du dör. Se nu. Ska vi gå? Vi kan gå ner här. Nej, vi går B. Har du något sniper? Vänta, jag popflashar lite bara. Se. Han är säkert dead så. Yes, han har M4. Ja, men vi går då. Ja. Nice, nice. Yes, one for me. Kom igen. Nej. Go, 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 go! Go, go, go! Din kille där. Vart är han, sa du? Han gick bort. Flash. Vet han eller? Nice. Jag plantar. Ja, jag skyddar. En har jag auto, så... Jag smokar. Se, jag fick en. Auton gick ut lite. Han fick en. Ska se om jag kan komma in bakom dem. Jag har hans auto. Jag tror han sparar. Är det skor? Okej, okay, bra. Fick han. Typ Atson. Nej, den är värdelös som... Jag vill ha den! Ja, det var någon annan som tog. Han kastade ut den. Den är inte värdelös.
Den är inte bra. Alltså, om du kör T så är den dålig. Nej, för man kan ju ställa sig så och bara pop, pop. Men då kör man hellre med AWP. Nej, men alltså, det är bra mot stora skador. Ja, men man ställer ju inte alla på en bombsite. Så... Nej, men alltså... Om... Därför är det mycket bättre att köra som T. Du, alltså... Förlåt! Är ni här framme? Jag trodde jag skulle blocka dig. Ser du handgen kidmat? Jag vet. Smakade långt. Ska vi hoppa ut? Okej, okay, flashar. 1, 2, kör! Är ni på site vet jag. Wow, han är där! Jag plantar. Massor. Nice, nice. Nice. Har jag dött den? Får se. Ja, en gång. P250 5-0 på T. Eller P2000 Red Frag, I missed that track. Har du det? Ja, eller just nu. Det var någon som än har det. Eller vad ska jag säga. Min ekonomi är dock inte lika bra som resten av laget. Så att jag kommer försöka droppa den eller man ser. Jag droppar till en lurpan. Så är du ensam som går A, Hjalmar? Fast du kanske kan distrahera dem lite eller något. Vi går ner på stegen. Jag smokar här. Springer därifrån. Okej, han fick en. Går ni B? Nej, vi går A. Eller, ja, vi kanske går B. Men han är på väg ner mot A. Han går ut lite nu. Ja, vi går ner B. Flashar. Ja, jag smokar. En är där bakom sajt. Jag såg honom. Han fick mig skit. Träffade honom inte ens. Plantar ändå. Gud. Jag har en friend låper på lång. Så jag gick bort därifrån. Kom igen. Upp. Jag har friend lite vänster. Jag vet. En kommer här. Så. Nice, det är sista på sajt. Nej, det är två. En är på sajt. Alltså försvarar. Nice. Okej. Okay. Ah, han är på sajt. Oh, vad fan. Han fick honom i benen. Jag fick en skad 20. Du har så sjukt mycket pengar nu, Janna. Vet. A, maybe. Okej, let's go away. Några får gå mid. En aper. En AK och en ska 20. Ungefär en OP. Den. En av farmas i deras lag vet vi nu. Mm. Ja, bomben droppades. Fuck. Tog en på site. Tog en till. I connector. Ser ingen mer på. Typ bomber. Ska vi se om jag kan... Clear. Men det är typ clear. Nej, det var inte clear. Okay. Han är borta vid... Last one in... ladder. Var är ladder? Det är stegen där. Ner till A. Sniper slice. Kom igen. Här? Ladder, ja. Yeah. Alltså stegen är... vänster. Där. Nej, jag fick inte 300 extra pengar. Kan du köpa åt mig? Du har ändå så mycket. Visst. Du behöver inte kasta undan. Ja, bra, du har lärt dig det nu.
Milkman. Holy fuck, botten lyssnade mig. I mean. Ja, men jag... Det gör ju botten alltid, har man inte gett den. Jag vet, men jag blir bara rädd. Planten är en A. Ja. Oj, den smoken blev felad. Milkman. Aj, här stiger. Men. Sista var borta mot spånområdet. CT? Ja, sista CT'n. Jag är inne i CT-spån. Eller nej, inte CT-spån, utan jag var spån. Ah. Okej. Okay. Nej, nej. Om vi nollar de här på 10. Mm. Men en i deras lag har ju... Mm. Ja, men ändå. Det är inte så kul att spela då. Jag kommer ihåg förra gången när vi körde här och vi ägde några. Och så började vi trickshotta, så satte du den och så lade upp den på din YouTube. Japp. Det kommer jag ihåg. Så är den bakom det här tråget, eller va? Där är han, ja. Det är han. Det är bort. Oh, swag. Han är död. Mannen. Overkill. Nej, nej. Kan du typ min axel och sen ge den till mig? Nice. Kjock, kjock. Kan du typ min axel och sen? Eller så köper du bara den. Ja, men jag gillar inte G3 lika mycket som jag älskar. Var ligger den? Där. Här. Nej, alltså jag vill ha AK liksom. Snälla, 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 snälla. Jag ger dig en AK. Jag gör det. Okej, tackar. Give me my AK. Nej, nej. Ah, jag kommer köpa en Tech 9. Någon som droppar sin... Alltså han köper ju hur mycket som helst. Han köpte slut på alla sina pengar och slängde i spån. Because of swag reasons. Gud. Nu när jag slutar skjuta honom. Gud, kom igen. Wow. Där fick fan massa ut. Det är en här framme, det är en här framme. Ah, oh, kom igen. Nej. Fick han. Tack. Åh, jävlar han då! Jag bara sprang en flash, alltså bara...
Nej, kom igen. Ja, ah, där var det en. Aha, det var... Yay, nästan en ace. Kolla hur många plus i UTX jag har. Vi har 2 plus. Jag köper också en AP YOLO. Kalla kriget. Ja, oh, Weapon Case 2. Nice. Jättekul.